Ja, det är bara kör. Okej, känns väl som att vi så här direkt efter matchen får vara nöjda med någon idag. Tycker inte riktigt att vi kommer upp i nivå i vårt egna spel och möter ett skickligt lag som är i bra form, så att en poäng och nollan, det får vi absolut vara nöjda med, tycker jag. Mm. Alltså känslan utifrån just det här med att det är så mycket farliga målchanser skapar de kanske ändå inte trots sitt övertag. Det känns som att det funkar ganska bra försvarsspel, eller? Ja, men absolut, det tycker jag. Jag håller med dig. Den känslan, jag tycker att de kommer till mycket så halvchanser och liksom bra situationer som kan leda till målchanser. Men att vi ändå lyckas stänga till det mesta. Några chanser tycker jag ändå får där på andra halvlek och liksom är lite vassa och ligger väl ändå närmare segern. Men jag håller med dig. Inte så mycket klara målchanser som man skulle kunna förvänta sig med ett sånt övertag. Mm. Jag tycker att det känns som att det är mycket offervilja från er försvaret. Eller alltså hela laget. Flera tappar bollen och liksom verkligen så här. Det är allt man kunde för att hålla tätt liksom. Ja, nej, men det tycker jag känns som att vi liksom har jobbat in den mentaliteten. Att vi verkligen ger allt, inte minst för att hålla nollan. Särskilt där hemma. Så här hemma tycker jag här ska vi alltid gå för seger och liksom sikta på att hålla nollan. Så att bygga upp en jäkla stark hemmaborg liksom i år. Och tycker ändå vi har börjat bra i år hemma med, ja, vad blir det? Ingen förlust i alla fall. Och, ja, vi ska ta mycket poäng hemma i år. Mm. Men vad är det som gör att vi då kanske inte får till spelet så bra som vi vill? Direkt efter matchen. Men de är skickliga i sitt pressspel med, tycker jag. Vi blir lite ställda. Det är samtidigt som jag tycker att vi har lite för mycket enkla bolltapp. Och spelar de är lite så här i gapet ibland där i mitten där vi vet att de är bra på att vinna boll, så att borde kanske kunna fokusera lite mer på att använda kanterna där vi är starka. Så att det får vi ju rannsaka oss själva lite så efterhand och titta på vad vi kan gjort annorlunda. Ni ropar på straff där i slutet där på hans. Ja. Jag vet inte om du var en av dem, men jag har svårt att se från läktaren var det nu. Nej, men jag var nära den situationen, så att ja, det är väl situationen när jag skjuter, tror jag, och bollen dimper ner precis innan jag klipper till och jag tror att den går till bröstet, sen kanske nuddar han hand eller så. Det är liksom tajt, så att man är ju såklart hungrig på att vinna, så att alla skriker. Nästa Trelleborg nästan nu då? Ja, exakt. Det är ganska långt mellan matchen nu, så det är väl en vecka om jag inte missminner mig. Så att, ja, men gå igenom den här matchen och vila upp sig lite grann, så laddar vi för en ny fight om en vecka. Tack för det.